typ bild på det. Ja. Det var årets sista dag. Ja. Jag är extendigt på K-pad. Annars måste jag ha lite drag i bunt. Mm. Nej, men ofta man får det var första gången jag provade här. Testar också. Oj då. De har ju varit här och sprungit framför fötterna på oss. Oh, ja. Jag hade dem i den här när ringen satt här och så satt jag där på björken. Och så var de och sprang här emellan mig och jag väntade att den skulle komma och sätta sig på foten eller något. Men däremot hade jag dem satt uppe i klykan två stycken på björken när jag satt nedanför. Det är också sent. Men det är inte. Det hade varit lite bra.